Välkommen till dagens tanke från Ekumeniekyrkorna i Örebro. Idag från Betaniakyrkan och jag heter Paul Enlund. För mig får gärna den gångna söndagens gudstjänsttema dröja kvar lite granna. Jag vill säga några ord om bönen. Bönen är ju viktigt i all tro och självklart också i min kristna tro. Men många undrar ändå. Vad är bön och hur och när ska man be? Ska man be eller får man? På ett sätt är bön en mänsklig självklarhet. Jag tänker på att det i riktigt svåra och dramatiska stunder är svårt att hitta en människa som absolut inte ber. Också bekännande ateister kan tillhöra, om än motvilligt, det bedjande skara. Och kanske är det allra enklast att be just då. Evangelisten Johannes skriver: Gud är ande och det som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. I bönen uppmuntras vi att säga som det är, på riktigt. Ja, den som vill be ska be i ande och sanning. Jag får vara nära mig själv och då är jag också nära Gud. Men varför blir det ibland så svårt att be? Hur ber man om man är alldeles tom? Det händer mig nu och då. Finns det ord för det? Behövs det ord? Kan man be utan ord? Ibland händer att jag känner mig plötsligt nedstämd, men har inte en aning om varför. Jag kan inte sätta fingret på vad det är som gör mig nere. Är det helt enkelt fel kemi i skallen, i kroppen? Eller är det så att jag gömmer undan något som egentligen gör för ont i mig? Så pass väl gömmer jag det att jag inte ens kan få tag på det. Ibland är det så kaotiskt, fullt och trassligt i livet att det blivit omöjligt att veta i vilken ända en bön skulle kunna formuleras. Kan Gud förstå kaos? Kan och får jag ge uttryck för oreda och kaos? Det är lite som att titta in i en överfylld garderob med kläder, men ändå inte hitta någonting som passar. Och till sist slår man bara igen dörren utan att ha fått med någonting. Hör bibelordet från Filipperbrevet 4, vers 6. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. Det här ordet är en uppmuntran till att när det gäller bön får jag handla på krita. Jag får sätta ord på onämnbara tankar, själviska och kanske skamfyllda, sånt som grämer mig. Ja, material för mardrömmar. För genom Jesus Kristus har ju Gud betalat. Och vi har bara att handla på att slösa med hans resurser. Och när vi är sanna så ber vi ju i ande och sanning. Vi uttrycker oss och Guds frid, som är mer värd än allt, ska skydda dig och mig. Våra hjärtan och våra tankar. Många brukar tala om bönen som trons andning. Att be är att andas tillsammans med Gud. Och jag kan känna mig hemma med en sådan beskrivning. För egen del har jag upptäckt ett tillstånd. Då jag ber mina ärligaste och mest sanna böner. Det är när jag pustar ut efter fysisk ansträngning. Under avslappningen efter ett ansträngande gympapass. Ensam men samtidigt tillsammans med många andra. Det kan gärna vara under en joggingtur i min ensamhet. När jag plötsligt upplever hur en oro liksom hinner upp mig.
och som jag blir alldeles försvarslös inför. Då händer det att jag pustande bara stannar, kanske sätter mig ner och ber. Och i den fysiska anspänningen sätts en del av mina bepansringar ur spel. Då läcker sånt fram som blir min sanna och riktigt ärliga bön just i det nuet. Jag har också fått lära mig att det är viktigt att bli varse andningen för att hantera stress och oro. Andningen ger mig ju liv, den låter mig leva och överleva. Och genom att öva mig att djupandas kan jag hjälpa kropp och själ att hitta tillbaka till ett lugn. Det är många faktorer som bidrar till det här. Syresättningen, då hela lungvolymen tas i anspråk och all koldioxid ventileras ut och musklerna får chans att slappna av. Talesättet, nu kan vi äntligen pusta ut. Det blir så kroppsligt påtagligt och för tanken alldeles begripligt. Jag upptäckte en gång att jag kunde andas den så kallade barnabönen. Djupa inandringar, jag hämtar luft och så på utandningen säger jag orden: Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver fader vår. Och så med ett sista amen så blev det 7 böner. Ett symboliskt tal för det som är helt och fullt. Och det kändes lite fint. Om du vill kan du andas tillsammans med mig, barnsligt och enkelt och samtidigt ganska vuxet. Sittande, stående eller liggande spelar ingen roll. Bara djupa och lugna andetag. Med början nerifrån magen och så får bröstkorgen fyllas upp helt och hållet. Och den befriande utandningen med böneorden. Vi andas 3 djupa andetag först och sen får orden och bönen komma. Gud som och för din dag, ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa emot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.